TV Eskilstuna befinner sig på lokomotivet i Eskilstuna under torsdags eftermiddagen den 27 oktober där företagarna har en sammankomst med olika föredrag som bland annat fokuserar på vad man kan dra för lärdomar av att misslyckas. Och dagens tema heter just Misstagens mästare. Där träffar vi Jens Spendrup, vd för Spendrups bryggerier och ordförande i Företagarna. Ja, jag tror att det är framförallt i vårt land som man ser på misslyckanden. Jag har sett andra länder och andra kulturer där man inte tycker det är så konstigt att man misslyckas. Jag hörde en gång talas om en amerikansk pensionerad företagsledare som på baksidan av sitt visitkort hade en massa konkurser som han hade skrivit upp, som han hade gjort hela sitt liv. Så han ville visa med det kortet att ja, men jag är en vanlig människa. Jag har gjort mina misslyckanden, men jag har gjort så många så nu är jag väldigt erfaren. I Lokomotivets lokaler träffar vi den välkända tv-profilen Linda Nyberg. Hon var där i egenskap av moderator under tillställningen. Linda har jobbat som journalist och programledare i över 20 år, men är egentligen statsvetare i botten. Men just nu jobbar hon med den stora nyhetskanalen Al Jazeera, vilket skiljer sig ganska mycket med hur det är att jobba med nyhetssändningar i Sverige. Idag ska man försöka dels berätta om företagarklimatet i regionen, inte bara Eskilstuna utan hela länet. Mm. Därför det skiljer sig, och det har man ju märkt när jag har varit till exempel i Arvidsjaur, vi har varit i Trollhättan. Och Sverige är ju naturligtvis väldigt homogent, men det skiljer sig ganska mycket i olika regioner. Här ska man ju diskutera allt från ungdomsarbetslöshet till vilken typ av företag som behövs i kommunen. Och sen så ska man få då konkreta råd från några duktiga företagare. Per Holknekt, Old Molly till exempel, som är här och berättar om sina erfarenheter. Och även Jens Spendrup från Spendrup. Dagens stämma var misstagandes mästare. På vilket konkret sätt har du misslyckats i ditt företagande? Jag tror det största misstaget jag har gjort i mitt företagarliv var nog ett tidigare bolag när jag blev väldigt, väldigt girig som företagare. Och jag kände att jag ville sko mig. Allting handlar om mig. Och jag förstod långt senare att man skördar inga kvalitativa, värdefulla, långsiktiga framgångar på att vara egoist. Utan det var nog det som kanske blev dolken i den tidens företagande för mig. Att jag inte visade hänsyn till medarbetare och samarbetspartners i olika led. Så budskapet är tydligt, man ska våga misslyckas? Man ska definitivt våga misslyckas. Det är som så här att om jag aldrig begår ett misstag så har jag heller aldrig försökt. Jag brukar räkna på att 2 gånger av 10 kanske som man försöker någonting så går det åt pipan. Men det ingår också i min kalkyl när jag jobbar. Alltså måste jag försöka många, många gånger så statistiken jämnar ut allting. Varför ska man våga misslyckas? Det måste man göra. Om man inte vågar misslyckas så har du inte chans att vinna något. Kan du dela med dig dina kanske dåliga erfarenheter om misslyckande? Alltså sättet att misslyckas eller lyckas? Ja, alltså massor med små saker. Det kan vara att man blir stressad, man skickar ett mejl fel, man gör så. Men ofta så blir det bra ändå. Jag skickade ett mejl fel en gång och fick en ny kund på grund av det. Så att man ska inte vara så rädd, man ska köra på.